Luisteren, verder weten we daar. Zoals je praat, hier zijn hier gewoon live zijn die zijn job om de quote. Want ja, hier uit ongeveer de kou is om Johan Lutzen. Uit ongeveer de bezekstelers om hier samen op Ingles om. Johan, wist dat wat dan kwinnen naar ter eerder wist dat ik als stadloosje mama, Stef is daar, in klas voor. Ja, ter eerder is stadloosje veel accent. So, ter bloe op Remy, ja, zo. We waren akkurat uitzicht aan Mokkon. Ter toe wil je wel eens in de wie. Ter eerder is het ganske verder. Men kommer alltid nytt att träd och i ungdomsstadien här blev det Östervi att vinna så framtiden hos är öjlig görs det där kvinnsynet jag kallar. Lovar jag, du ska inte snacka om politik. Framtiden blir Östervi att köra ett slogan. Det måste ske. Nej, det säger jag inte. Okej, så det är så säger jag. Men männer som kommer, kan man säga, tror jag att det var just en positiv hopp på det här och kom på ett flott 15 av oss som uppflyttare. Det är väldigt sjunkande. Ja, vi kom som uppflyttare ett av nummer 5 och vi blev nummer 2 i fjol i första. Och jag också att det kan vara den bästa urslut som läggar nummer 2 när det är finch. Så det här ständer rätt och så att ett gott kampanjär och gör, kan man säga. Hur ser det ut att komma att göra kvinnelighet här intakt och att det kommer att mänskliga lugga vad som är här? Ja, så kvinnor, där är jag topp någon och där blir vi över att topp någon. Män är inte topp någon, men maler kommer upp här och jag är avtog av Vita Galavarsen här norr att Pontlet ska bli master av Lino nästa år. Och han är också en lokaler spelare så hon har vantat upp honom sin dröv. Tar som har varit vi är tar blir bara bättre och bättre och så har vi då snart där runt där och jo vi tittar och bättre fram efter vi kör. Som alla lömmer från till och med 60 då kunde väl ösna vi nog som hit det bäg kunde någon så så det var bra så i pinda ner och så kör man en gott i det bästa som man kan. Och så sagt då som 60 form att han att dra det var det vet jag gott har bäst. Det var som din typ av hackgrejnat. Vi hebben een rikke momenten met z'n komen. We hebben net in gang gegaan, we hebben de vrienden met z'n zo'n kleinste job naast de meester in. En toen hebben we de tijd dat we komen te spelen. En zo kan we de tijd dat we ook zo'n opa zijn met de meester in. Maar dat komt niet iets als een eindelijk. Ik denk dat je denkt dat we die zeker vreemd toe hebben. Zeker vreemd toe hebben, kan ze wel jij. Ja, så man det kostar ju det kan komma att jag har ju redan några gånger spelat här också här. Det var ju spelat inte kommande vi hade tog. Vi är det kommande rätt och rätt. Det är inte normalt väl. Jag är förvant att vi kommer ha nästan intakt av Bölk. Det går från Bölk. Vi vet att här Donker Fenerad är så. Han är Fenerad Labin och Jan Hansen är Fenerad Lier. Så det är sånt som kommande vi vill spela med det. Det är inte nöjligt. Spockerskonsen. Då fick du dösten i Orsens vänner där, Kvinnan, Jakob Thomsen. Är det kvinnan ägare stigande ska jag hotla satsa? Sen du mår ju bara en kvinnan rörst. Om kommer man väl röna bjåa, kall och jag och andra vänner mörstare, de har 20 röjning. Det är en stor älbjåing. Jag röna sett sig där kall i mer andra blås. Det här är rikt, det här är det. Men så mycket så där är det mest olika. Därför är det allt för att jag är ägare. Och välförtjänt av Jakob Thomsen. Hon är fantastisk person. Ja, Johan Lutzen och Simon Saul Ibnarsson, hjärtligt lukkar vi tog som tycker att Lia har vunnit i år och tack för att prata. Tack. Vi tar nu en knappar för att göra det.